Menhammar stud farm, people, horses and nature live together in harmony on an island just outside Stockholm. One of the oldest and largest horse breeders in Europe, Menhammar sells, trains and breeds first-class trotting horses. The love of these graceful and majestic animals is clear to see. Vi jobbar ju mycket med hållbarhet på Menhammar, så ett stora mål är att minska den belastning på miljön då som vi kan. The land here has been farmed for more than 800 years, and ensuring it is still around for future generations to enjoy is a big commitment. Vi har solceller, vi har även värme producerat av hästgödsel och flis, vår egen skog, flisar vi en del av det. Vi har också en vindkraftpark som vi äger, som vi förser gården och även i övriga delar av koncernen med elström. Running a modern farm that is both productive and environmentally conscious requires innovative and sustainable technology. One important part is the addition of the 3 electric Volvo wheel loaders. Det funkar jättebra, tycker jag. De störs inte och de får inga avgaser. Man kan hålla på runt dem utan att de ska bli stressade, och samtidigt så hör jag runt om vad som händer. Om det är något med djuren som sker när jag kör. Working in harmony with nature, Menhammar provides its animals and people with the best possible environment today, and is helping to build a better future and ensure its legacy will live on for generations to come.